Array.slice är en mysig funktion som man kan använda sig av. Det är en av de här inbyggda funktionerna som alla arrayer har. En slice innebär att om du har en array så kommer du med hjälp av ordet slice att plocka ut en delmängd av den här arrayen. Om du vill ha till exempel position 0 till 5 i en array utplockad så använder du slice till det här. Slice vill veta en eller två inargument, och om du ger den två inargument så betyder det att den vill veta var i arrayen den ska börja och var någonstans den ska sluta. Om vi tittar i exemplet här så ser vi att vi skapar oss en array A som vi tilldelar 5 stycken positioner som lagrar siffrorna 1, 2, 3, 4 och 5. Om vi därefter tar och säger a.slice 0.3 så kommer den att ge oss en slice av de tre första positionerna här. Den kommer alltså att returnera 1, 2 och 3. Vi säger att vi börjar på position 0 och vi vill sluta på tredje positionen, så a.slice 0.3 kommer att returnera oss en slice av arrayen på 1, 2 och 3. Det andra argumentet till slice är faktiskt tillval. Om vi bara ger ett argument till slice så kommer den att börja på den positionen och returnera resterande delen av arrayen. A.slice 3 till exempel är ett sådant exempel. Vi börjar på arrayindex 3 och returnerar resterande delen av arrayen, det vill säga 4 och 5. Vi kan berätta till slice var den ska börja och var den ska sluta någonstans. Om vi säger till exempel a.slice 1 och minus 1. Till slice så kan du alltid ge även negativa tal. När vi säger ett negativt tal som indatat till slice så betyder det istället från början så betyder det ifrån slutet. Så om vi säger 1, minus 1 så betyder det att vi börjar 1 in ifrån arrayen, alltså på arrayposition 1 där det ligger lagrat en 2, och sen så returnerar vi resterande del av arrayen bortsett från den sista. Minus 1 säger att vi ska gå ett index in från högerkanten här, så det som returneras till oss är 2, 3 och 4. Allt på grund av att vi sa 1 och minus 1 som indata till slice. Vi hoppar in ett arrayindex från början och ett arrayindex från slutet och returnerar det som är däremellan. I det sista exemplet här så säger vi a.slice minus 3, minus 2. Om vi börjar med det första där, minus 3, så innebär det alltså att vi ska börja ifrån slutet och räkna. Så vi räknar in minus 3 indexar från slutet, eller rättare sagt vi räknar in 3 indexar från slutet. 5, 4, 3, så vi landar på arrayindex 3. Och därefter så ska vi från slutet återigen räkna in 2 arrayindex och sätter vår slutposition där. Så det vi returnerar till oss är bara en 3a. Två vanligt förekommande funktioner i en array är dessutom push- och pop-funktionerna. Man tänker sig att med hjälp av push- och pop-funktionerna så kan vi på enkelt sätt i JavaScript bygga en datatyp som heter en stack. Förlåt, jag tappar bort ordet där. En stack är någonting som fungerar som om det vore en hög med tallrikar ungefär. Om vi lägger in en tallrik i skåpet och så lägger vi till ytterligare en tallrik, så lägger vi alltid på den andra tallriken ovanpå den första. Om vi sen ska ta ut en tallrik så är det den som vi har. Vi säger att det här är en LIFO-kö, det vill säga last in, first out. Den sista som man stoppar på en stack är den första som man tar ut. Med hjälp av push- och pop-funktionerna så kan vi då på enkelt sätt använda en array som om det vore en stack. Push ser till att lägga till nytt element i slutet på arrayen och pop ser till att ta bort det sista elementet i arrayen. I den blå rutan här så ser vi lite exempel på hur en stack fungerar.
Om vi börjar med att deklarera en stack som är tom så säger vi först stack.push 1,2. Det som händer är att vi först pushar på en etta till stacken och därefter så pushar vi på en tvåa. Push är av naturen sådan att när man pushar på någonting så kommer den att returnera längden på den här stacken som vi har skapat oss. Sen säger vi stack.pop. Pop betyder ta bort det som du senast la på stacken och returnera det värdet. Så om vi poppar den här stacken nu så finns det bara kvar en etta i stacken och vi får returnerat en tvåa därför att det var en tvåa som vi nyss poppade bort ur stacken. Nu pushar vi på en trea på stacken, så nu innehåller stacken en etta och en trea. Längden på stacken är 2, så 2 blir returnerat. Push returnerar ju stackens längd. Nu kan vi köra pop och då poppar vi bort trean som vi nyss la dit. Därefter så säger vi stack.push och så inom hakparenteser 4 och 5. Som ni vet så kan ju en array lagra vad som helst. Den kan även lagra en array. När vi nu pushar på den här stacken så pushar vi på stacken en array. Så stacken innehåller två saker. Den innehåller ettan som har legat här förut. Och efter ettan så ligger på den andra arrayplatsen en array innehållande siffrorna 4 och 5. Push kommer alltid att returnera arrayens längd, så push returnerar 2 därför att det är två platser upptagna i vår array. Om vi nu poppar vår stack igen så kommer stacken att innehålla bara en etta och det vi får returnerat, eftersom pop alltid returnerar det den just poppade bort, så returnerade den en array innehållande 4 och 5 tillbaka till oss. Om vi ytterligare en gång poppar stacken så kommer vi att poppa bort ettan som låg på stacken och stacken är nu tom. Andra funktioner som vi kan lägga på en array är indexOf och lastIndexOf. Med hjälp av de här två funktionerna så kan du få reda på vilket index i arrayen du kan hitta den första förekomsten av ett visst tecken i arrayen. IndexOf-operatorn kommer att ge dig första positionen en viss siffra finns på och lastIndexOf kommer att returnera den sista positionen det finns på. Vi kan enkelt säga som så att indexOf söker från början på arrayen medan lastIndexOf söker ifrån slutet på arrayen. Vi har lite exempel här i den här röda rutan. Vi börjar med att tillverka oss en array som heter A. Om vi därefter säger indexOf 1 så kommer vi att söka i arrayen A efter första bästa förekomst av en etta. Vi hittar en etta redan på position nummer 1 i den här arrayen, så indexOf kommer att returnera en etta till oss. Om vi säger lastIndexOf 1 så kommer vi att börja leta ifrån slutet på den här listan och försöka att ifrån slutet hitta. På arrayplats nummer 3, det vill säga det fjärde elementet, det innehåller en etta, så svaret blir här en trea. I sista exemplet så säger vi indexOf 3. Vi kommer här att söka i arrayen efter siffran 3, men siffran 3 finns ju inte. Därför kommer svaret att bli minus 1. Minus 1 betyder att indexOf, eller för den delen även lastIndexOf, inte har hittat innehållet i den här arrayen. IndexOf returnerar som sagt alltid vilken position den hittar svaret på och position minus 1 får då indikera att vi inte hittade något svar här. Jag tänkte att vi skulle ta ett exempel på hur vi kan använda IndexOf-operatorn. Jag har gjort en fil här som heter 7IndexOf och i den här filen ska vi nu ta och använda oss av IndexOf-operatorn. Jag tänkte som så här att vi ska deklarera en array innehållande bokstäver. Därefter ska vi ha en funktion som letar i den här arrayen och letar efter en viss bokstav. Funktionen ska under tiden den håller på att leta i arrayen bygga upp en array själv innehållande vilka positioner som den här sökta bokstaven fanns på. Slutligen ska detta skrivas ut. Vi börjar med att skapa oss en array som vi kallar för bokstäver.
En bokstavsarray av den här typen ska innehålla en mängd olika bokstäver. Vi tar väl ungefär så där många bokstäver. Sen lägger vi in lite bokstäver i den här arrayen. Sådär, nu har vi en array med lite bokstäver i. Därefter så vill jag ha reda på vilka positioner de här finns på. Så jag tänker mig att vi ska skriva en funktion som heter hitta alla. Och hitta alla-funktionen ska som indata få reda på arrayen med bokstäver. Och den ska få reda på vilken bokstav den ska söka efter. Låt oss säga bokstaven E. Slutligen så ska vi då skriva ut detta på skärmen. Detta svar som vi skapade oss. Så, det vi behöver göra är alltså att skapa en funktion som vi ska kalla för hitta alla. Function hitta alla. Den här funktionen ska som indata få. Där, snygga till det lite grann. Funktionen här ska få indata. Den ska få två saker som indata. Den ska få en array av bokstäver. Den ska dessutom få en bokstav. Så det är de två sakerna som den ska leta efter. Den får en array och så får den en bokstav. Och så ska den leta efter vilka arrayplatser den här bokstaven fanns på. Den ska returnera en array också. En array innehållande vilka index de här positionerna fanns på. För att lösa det så kan vi väl ta och skapa oss en array som är tom när vi börjar. Vi kallar arrayen för results. Och vi ska nu loopa igenom min array, leta efter bokstav och i sådana fall använda push för att pusha på indexet till vår results. Vi behöver gå igenom hela arrayen. Detta gör vi lämpligen med en for loop som börjar räkna i vanlig ordning på 0. Antalet steg den ska gå får vi reda på genom att fråga den här arrayen. Hur lång är du? Och därefter så ökar vi variabelns i:s värde för varje iteration i den här arrayen. Sådär. För att då ta reda på det här så använder vi ju indexOf-operatorn. Vi hade en array som hette minArray. Den har en operator som heter indexOf. Och det vi ska leta efter i den här är ju en bokstav. Vi ska leta efter en viss bokstav. Det blir våran sökterm. Och vi kan berätta även för indexOf-operatorn var någonstans i datamängden den ska börja. För att vi inte ska få första bokstaven returnerad hela tiden så väljer vi att berätta vilken position den ska börja på att leta. Den här kommer att returnera ett index. Och det här indexet vill jag ju spara undan därför att det är det indexet som vi ska pusha in i vår results array. Så, indexOf-operatorn letar efter bokstav med start i arrayen på plats nummer i. När den har hittat bokstaven så kommer den att returnera vilken position den fanns på. Det returneras till bokstaven i. Och detta i ska vi ju pusha på i vår array. Så vi använder push för att pusha in platsen i. Efter det här är genomfört, vi har gjort en iteration, så går vi upp i loopen och fortsätter att söka efter om nästa position innehåller den här bokstaven. Vad det lider har vi gått igenom hela arrayen och vi har fått alla förekomster av den här bokstaven. Rätt sak att göra då är att returnera det här svaret. Så vi säger return results för att returnera det här svaret. Svaret returneras ifrån funktionen hitta alla och lagras undan i svar och därefter så kan vi då skriva ut svaret. Vi kan dessutom göra det lite vackert och säga document.write
skriva ut med en liten H1-tagg här. Och det vi skriver ut är hittade följande förekom. Hittade följande förekomster. Vi sparar och hoppar till webbläsaren och testar. Programmet säger att den hittade följande förekomster, arrayplats 2, 7 och 9. Det här är en array innehållande de index där vi hade förekomster av bokstaven E. Om vi tittar på koden här, det vi har gjort är alltså att vi berättade för funktionen hitta alla att vi vill hitta i en array som heter bokstäver, vill vi söka efter bokstaven E. Väl i arrayen så tar vi emot, förlåt, väl i funktionen hitta alla så tar vi emot arrayen och bokstaven man sökte efter. Vi skapar oss en ny blank array och sätter igång en for loop. For-loopen går igenom den här arrayen innehållande bokstäver och letar efter första förekomsten av bokstaven. Om vi hittar en sådan bokstav så returnerar vi dess index till variabeln i. Så i innehåller nu i första svängen en tvåa och därefter så säger vi push den här tvåan. På det sättet så kan vi då söka igenom den här arrayen och hitta alla förekomster av en viss bokstav. Tack för mig!